Kennedy kung, Kennedy kung, här är jag, kom. Kennedy! 10 200 kom till Söderstadion, mest för att kolla Kennedy. Bara 20 år, men han är den som ska rädda Hammarby. Det är förväntningar, man har ju alltid förväntningar på sig. Det är klart, det skrivs mycket tidningar och allt möjligt och så, fans skriver mycket och så. Men det viktigaste är att jag vet vad jag ska göra på planen, det är det viktigaste. Vet du det då? Ja, det är klart jag vet det. Frispark för Hammarby 4 minuter före halvtidsvila. Kennedy Bakircioglu fick drömträff med högen och dundrar in 2-0 på bästa veckan man är. Ja, veckan klass. Det, han brukar slå sådana frisparker, så att det är ganska skönt att i alla fall att jag också kan göra det. Den vristen kommer hela vägen. Du flyttar med den här. Det är bra. Fruktansvärt skruva att få på. Alltså. Kennedy, var bra koncentrerad. Krävs hårt jobb för det här. Koncentration. Kennedy ska instruera mig. Såg du det? Just den här skruven, hur den vinklar sig också, så att fick du med det där? Fick du med det? Det tror jag säkert. Hammarby ledde med 5-0 i halvtid. Kennedy Bakircioglus frispark var grym. Det är nästan ett decennium som utlandsproffs, senast i holländska Ajax och spanska Racing Santander, hyllades hemvändaren Kennedy Bakircioglu stort inför match. Det känns jävligt skönt faktiskt att vara tillbaka efter 10 år här på Söderstaden. Det är en underbar känsla. Det gjorde Kennedy Bakircioglu senaste målet i Hammarby-tröjan. Ska han pricka rätt den här gången? Ja, det står han! Det är en pärla! Och det är fansen stora favorit. Kan allting hända? Får han ner bollen? Får han trycka igenom? Det får han! Han är gol!